En död kvinna som ingen känner igen och som ingen saknar förbrillar kommissarie Bäck i den första romanen i Sjövall och Valös samhällskritiska kriminalserie. Gösta Ekman spelar huvudrollen i filmatiseringen av Rosanna som är först ut av 6 filmer om Martin Bäck som vi kommer visa sent på söndagkvällarna under sommaren. Start ikväll 23:10. En död mästares sällskap kan vi njuta av om en kvart, den livfulle och lekfulle Josef Haydn. Men först, nyheter från Aktuellt. Två män svårt skadade vid skottlossning i Landskrona, men ingen misstänkt har gripits ännu. Demolerade lok och obrukbara räls efter tågurspårning i Hallsberg. Svensk uppfinning ska hjälpa astronauterna att hålla sig i form i rymden. God kväll. Polisen i Skåne har ännu inte gripit någon efter skottlossningen i centrala Landskrona i morse då 2 unga män fick livshotande skador. Båda männen sköts i huvudet. Enligt vittnen försvann 2 bilar från brottsplatsen efter skottdramat. Det var vid 16:30 i morse som flera skott avlossades mot 2 unga män i den här bilen mitt i centrala Landskrona. När polis och räddningstjänst kom till platsen satt en av männen svårt skottskadad kvar i bilen. Den andra låg på gatan 40 meter bort. Båda 2 var skjutna i huvudet. De fördes till universitetssjukhuset i Lund där de opererats under dagen. Tyvärr så är de inte fullständigt identifierade. Så det vi kan säga om dem i nuläget är bara att de bedöms vara någonstans kring 20-25 år gamla. Detta hände ganska tidigt i morse vid 16:30. Var det många som såg detta? Ja, vi har alltså, de flesta vittnesuppgifter vi har, det är ju sådana som har vaknat av smällen eller sett bilar köra från platsen och så. Va? Men vi har alltså vissa uppgifter som, vissa vittnen som har kunnat lämna lite mer uppgifter kring det hela. De vittnen som hört av sig har berättat om 1 eller 2 bilar som lämnat platsen efter skottlossningen. Dessutom har en ung man setts kliva in i en av bilarna. Vägspärrar sattes upp på E6:an utanför Landskrona och ett antal fordon och personer kontrollerades, men utan resultat. Man får lätt att tänka på den undre kriminella världen så att säga och även MC-gäng och så. Finns det någonting som tyder på att det är någonting ditåt? Ja, vi vet ju för lite om det hela än så länge och vi har ju som sagt inte identifierat offren än och kunnat klarlägga deras bakgrund. Så därför så är det för tidigt för närvarande att säga något om vad som kan ligga bakom det hela. Och männen är nu identifierade, de är 23 respektive 24 år gamla. Deras tillstånd är fortsatt kritiskt. Det finns ännu ingen förklaring till varför ett 30-tal godsvagnar kom i rullning och krockade med flera lok på bangården i Hallsberg igår kväll. Olyckan inträffade då en lokförare kopplade loss vagnarna. De materiella skadorna blev omfattande och flera spår är nu helt obrukbara. Det var vid 23:30 sent igår kväll olyckan inträffade. Ett tågsätt med 29 vagnar kom av okänd anledning i rullning och körde in i en uppställningsplats för lok. 7 lok demolerades. Föraren chockades och fördes till sjukhus men klarade sig utan allvarliga skador. 10 av vagnarna i tågsättet spårade dessutom ur och olyckan orsakade stora skador på bangården. Förutom de demolerade loken, skador på spår, växlar och kraftledningar. Det är förmodligen så att de här vagnarna skulle då förankras på något sätt och det har brustit i den hanteringen. Om det är materialfel eller någonting annat, det får utredningen utvisa. Hur pass omfattande är de materiella skadorna? Ja, det är stora materiella skador och jag vet inte hur stora summor det rör sig om, men det är omfattande materiella skador. Just nu står godstrafiken i Hallsberg helt stilla. Men Banverket tror att olyckan bara kommer att ge mindre effekter på persontrafiken med förseningar på upp till 20 minuter. Men för den som måste göra tågbyten kan det bli problem. Olyckan ska nu utredas av haverikommissionen, Banverket och godstågföretaget Green Cargo. Reporter var här också Claes Waldenström.
En 18-årig svensk som gripits av polisen i Oslo i helgen ska utvisas. Svensken skulle delta i en planerad demonstration mot Världsbankens möte i den norska huvudstaden imorgon. Enligt myndigheterna utgör 18-åringen en säkerhetsrisk. Han har tidigare dömts för enstaka brott. Inför Världsbankens sammankomst imorgon har gränskontrollerna i Norge utökats. Myndigheterna i Iran skrev idag ner dödssiffran efter gårdagens jordbävning. Hittills har 230 döda rapporterats. Igår befarades minst 500 människor ha omkommit. Ett tusental personer skadades i skalvet. FN skickar nu personal till Iran för att samordna katastrofbiståndet. Invånarna i ett 50-tal byar i norra delen av landet berördes av jordbävningen som gjort omkring 25 000 människor hemlösa. Situationen i de översvämmade områdena i Kaukasus i södra Ryssland förvärras. På två dygn har det regnat lika mycket som under en vanlig tre månaders period och mer nederbörd väntas. Vatten, vatten. Överallt vatten längs floderna i ryska Nordkaukasus. Enligt regeringens krislägesdepartement i Moskva har ungefär 45 000 byggnader översvämmats. Ett drygt tusental är helt förstörda. Vattnet har svept med sig broar, brutit upp motorvägar och järnvägar på ett område lika stort som Sverige söder om Vänern och Mälaren. Uppgifterna om antalet offer går isär beroende på vem man talar med, men enligt regeringen har 48 personer omkommit. Värst drabbat är Stavropol-området. Där har ungefär 2/3 av offren krävts. I bergsdistrikten nära gränsen mot Georgien är läget efter några dagar lite bättre. Där har vattnet hunnit rinna undan och istället förvärrat läget på låglandet. Översvämningarna beror på mycket häftiga regn, och det är inte första gången. Så sent som i januari svämmade Kobanfloden i Krasnodar-området över efter att plötsligt varmväder satt igång snösmältning. Nu är läget betydligt värre. Från Kreml meddelas att president Putin tillsatt en kommission som ska arbeta med återuppbyggnaden. Den beräknas kosta motsvarande en dryg miljard svenska kronor. Dessutom ligger det drabbade området nära det krigshärjade Tjetjenien, och där har nu ryska armén fått order att ägna sig åt att hjälpa översvämningsoffren. Ekobrottsmyndigheten i Zürich har inlett en förundersökning mot de tidigare ABB-cheferna Percy Barnevik och Göran Lindahl. De är misstänkta för trolöshet mot huvudman med anledning av de omdiskuterade pensionsavtalen på sammanlagt 1,4 miljarder kronor. Fallet kan bli prejudicerande i det schweiziska rättssystemet. Till grund för den utredning som startat ligger en anmälan från en grupp uppretade aktieägare i Schweiz. De företräds av den här mannen, Hans Jakob Heinz. När avtalen avslöjades i februari i år krävde ABB att Barnevik och Lindahl betalade tillbaka hälften. Och det gjorde de. Men det är inte tillräckligt för att göra aktieägarna nöjda. No, that's not enough because that's just one part of the whole story and of the truth around Mr. Barnevik and Mr. Lindahl, but the financial situation of ABB is very, very bad. And we are really shocked about it. Nobody thought it will come that bad. Ekobrottsmyndigheten i Zürich inleder nu ett nytt kapitel i sagan om Percy Barneviks fantasipension som avgående vd. Ett avtal som gav honom 910 miljoner kronor och som Barnevik själv i form av styrelseordförande var satt att granska. Åklagare Daniel Tevlin säger att han inte är säker på att han kommer att lyckas väcka åtal. Det här är ett outforskat område för schweiziska domstolar. Det finns inga tidigare fall där topplöner inom näringslivet utretts. Auf der anderen Seite ist der Straftatbestand unseres Strafgesetzbuches, mit dem wir in solchen Fällen arbeiten können, das ist die sogenannte ungetreue Geschäftsbesorgung des Artikels 158 des Schweizerischen Strafgesetzbuches, ist ein sogenanntes Offizialdelikt. Wir haben also auch von Amtes wegen zu untersuchen, ob in solchen Fällen, die uns bekannt werden, etwas, irgendwelche Unregelmäßigkeiten geschehen sind. Muskelförtvinning och urkalkning av skelettet är två biverkningar som drabbar astronauterna under de tyngdlösa rymdresorna. Hälsoproblemet är så allvarligt att det kan äventyra framtida resor ut i rymden. Men nu finns en ny svensk uppfinning som ska hjälpa astronauterna att hålla sig i form.
0, we have booster ignition and liftoff of the Space Shuttle Endeavour, extending our reach while expanding our research in space. Ja, vi behöver ett träningssällskap i rymden, på rymdstationen och på rymdfärgerna. Varför det? Därför att om vi vistas längre tid i rymden så förfinar musklerna, skelettet urkalkas och vi blir allmänt klenare. Men att ta med sig skivstänger och hantlar upp i rymden är ingen lösning, för de kommer bara flyga omkring som små bomullstussar. När tyngdlöshet råder behövs en maskin som ger motstånd, och det gör jojon som den här apparaten kallas. En kvarts träning 3 gånger i veckan ska räcka för att hålla musklerna i form, och det är ett stort framsteg. Rick Linehan kom hem från en rymdexpedition för 2 månader sedan, och då hade han tappat 4 kilo i muskler på bara 10 dagar. And it gets to the point in Mir where people will have to exercise up to 2.5 to 3 hours a day to maintain their muscle mass. So it's a very important aspect of space travel, and it's something that we need to solve, because we will never be able to journey to other planets or out of our own solar system if we cannot figure out how to stop the muscle and bone loss. Because you can imagine, say, some distant day in the future, if we decide to go to Mars or to another planet, if it takes us 2 years to get there, when we get there, we are so weak and our bones are so brittle that you could actually step out on the planet and break your leg. Now that wouldn't be good, would it? Läkarna tror faktiskt att det är fullt möjligt att färdas till Mars, åtminstone ur hälsosynpunkt, men då krävs det alltså träning. You're on a normal schedule when you get back, but you're very tired. I was very, very tired for several weeks, and you feel very heavy. Your arms and your head feel so heavy because the muscles aren't used to holding yourself up anymore, and so they become weak. And it takes a while to train your body to come back again, as well as your brain and your inner ear to remember what gravity is like. So it's actually harder to come back from space than it is to go to space, body-wise. När flyger den här maskinen upp i rymden? Förhoppningsvis inom 1 eller 2 år. Alla fotbollsmatcher i den norska elitserien och division 1 är inställda tills vidare. Skälet är att Norges fotbollsspelare går ut i strejk. Det råder fotbollsfeber i stora delar av världen, men i Norge är det dystrare än vanligt. Inte nog med att landslaget spelat uselt och misslyckats med att ta sig till VM. Idag blir det totalstopp för all toppfotboll i hela Norge. När Osloklubben Vålerengen kom för att ladda upp inför kvällens match mot Bryne informerade spelarna om att matchen stoppats på grund av strejk. Det blir framlagt i media som att vi är någon bortskämte grinunger som tjänar väldigt mycket pengar. I realiteten är att 60%, över 60% av våra medlemmar i NISO tjänar under 200 000 kronor. På Norges fotbollsförbund har man under hela dagen fått ringa runt i klubbar i hela Norge för att ge dem besked om inställda matcher. Striden handlar om nya övergångsbestämmelser och parterna har inte kunnat enas. För de som är rädda att drabbas av fotbollsbrist i Sverige är det dock ingen fara. Det är ju inte så att det är fullständigt konfliktfritt för all framtid i Sverige. Men Norge är Norge och Sverige är Sverige i de här sammanhangen, och systemen är inte identiska. Dags nu att redovisa V75-resultatet. 2, 3, 1, 6, 6, 3 och 11 strukna hästar. I första avdelningen häst nummer 3, i avdelning 2 nummer 6 och nummer 12, i tredje avdelningen nummer 3 och 10, i den femte avdelningen häst nummer 4 och i den sjätte avdelningen häst nummer 12. Stryktipsresultatet blir klart först senare ikväll, och nu är det dags för vädret, Per-Erik. Tack ska du ha, Nedsma. Och man kan väl säga så här, det var ganska ostadigt i landet, så här såg det ut vid 5:30-tiden med mycket regnskurar framförallt över östra Norrland och in över en stor del av Svealand. Men nu är det faktiskt så att vädret kommer att stabiliseras successivt med början i väster. Så under morgondagen i västra Sverige så blir det övervägande soligt. Däremot får man räkna med att det dyker upp en hel del regnskurar över de östra delarna av landet, med risk återigen för kanske åska i samband med de här. Den kraftiga vinden som har legat över Götalandskusten, den avtar successivt, men även i morgondagen får man räkna med friska vindar. Sammanlagt
Sammantaget kan man säga att temperaturmässigt kommer ligga någonstans mellan 10 och 15 grader. Kan vi vara något varmare här ner längs Götalandskusten. Till på tisdagen sen så blir det övervägande vackert väder här uppe i norra Sverige med bara lätt molnighet men ändå ganska låga temperaturer. Däremot i söder ser det ut som att nästa regnområde är på väg in, kommer införande västerifrån och ganska raskt över landet med följsen av regnskurar på många håll. Och så ser det faktiskt ut även i övriga veckan. På återseende klockan 21.